fans. Denna dagen börjar med att vi håller på att ladda upp gårdagens vlogg. Och det är frukost, familjen är samlade, men man måste vara försiktig så att inga ansikten är med för att få man smisk. Så, macka på det, kaffe på det. Så, nu börjar vi vlogg nummer 2 i Vemdalen och det är dagen för dopparedagen. Ses sen. Så, nu har vi ätit frukost, jag ser på mig underställ, vi ska ut i backen. Nu måste jag borsta tänderna. Ja. Snygging. Okej, nu är vi, alltså det är så varmt, vi håller på att klä på oss nu, vi ska ut i backen. Men jag vågar inte ta med kameran, tyvärr. Men jag kommer filma så mycket jag kan med mobilen. Och så ses vi när jag har åkt skidor klart. Yay! Julafton imorgon, julafton imorgon. Okej, hejdå. Så, nu har vi vandrat upp. Alltså ser ni hur fint det är? Wow. Nu ska vi åka ner här så vi tar oss mot liften. Taggad och nu kör vi skidor. Jag har inte skidor på 2 år nu så det var ett tag sedan. Men nu kör vi, jag måste sätta på mig skidorna. Hejdå! Nu är vi inne i en stuga. Och vi har tagit varm choklad med grädde. Varm choklad med grädde och så har vi tagit te. Och man är alltid rosig med kinderna. Ska vi smaka? Från backen och precis kommit in i stugan. Jag har gjort havregrynsgröt med banan och kanel och valnötter. Mamma tittar på mig. Jättejobbigt. Och jag håller på med ett skött kaffe, det är klart. Så är det kaffe. Nu ska jag klippa lite på dagens vlogg. Och sen så blir det, för klockan är 15:06, sen blir det fixa lite med julklapparna. För imorgon är det ju faktiskt julafton. Dadadada. Och så måste jag fixa det. Elisa vill bastu. Elisa vill basta. Får se om jag gör det. Ja, men nu blir det lite mellis, eller om man kallar för lunch typ. Skulle du vilja läsa så? Så, nu ska jag in och basta med Lisa som redan är där inne. Jag ska nog inte öppna för att jag vet inte om hon är naken eller inte. Jag är dock naken. Men sen ska vi... Ja, och sen ska vi springa ut och kasta oss i snön. Och det vet jag inte om jag vill göra. Ja, men det ska jag göra. Så att det ska jag försöka filma. Jag då? Kan man gå in med vanliga trosor? Jag kommer göra det. Ja, och sen kommer jag be pappa att filma när vi springer och kastar oss i snön. Så det får ni se. Okej, hejdå. Okej, nu ska vi ut i snön. Right. Svetten på Elisa. Ja, men måste man göra snabbt. Jag ska ställa upp den här. Ha du! Ingen missar det! Sitter jag här, hoppar lite på vitium. Hällt upp ett glas vin, för det förtjänar man efter man har badat i snön. Så klockan är 5. Och nu ska vi fixa och preppa inför morgon. Vi ska nog ut, efter vi har inte hunnit fixa någon julgran. Så att planen är nog att gå ut i skogen och hitta någon liten gran som vi kan kutta och ta med oss in. Vi får se. Men nu ska jag jobba lite mer på videon och så hörs vi sen. Oj, jag råkade somna så trött. Och jag vaknade precis och då har mamma och pappa varit ute i skogen och hittat en gran. Ni måste kolla. Men är det mina små tomtenissar som har varit ute och letat efter en gran? Ja, lite alls ny och så. Men vad duktiga ni är. Hur fick ni loss den? Stod ni och... Kniva. Nu ska vi sätta ner granen.
Jag undrar om den här kanske ska vara baksidan. Gud, vilken bra ni hittade. Verkligen. Frågan är hur den kommer att kunna stå. Här har vi stadigt försökt sätta fast den här granen som vi har själv huggit ner. Det blir så himla mysigt och personligt på något sätt nu. Fint, fint, fint. En liten skagenmacka till förrätt. Lite vin och nu ska vi skriva julvin. Så nu har vi, väntar vi på att en julfilm ska börja. Jag har tagit fram sån här ädelost och så ska vi äta pepparkakor och mysa mysa. Vi ska vara en lugn och mysig kväll nu, kvällen innan julafton. Så att, ja, jag tror inte den här vloggen blir så lång, men det får det vara, så får det vara. Oh. Okej, vi har suttit och kollat på film hela kvällen. Här står jag med min gran, eller vår gran. Alldeles strax ska vi säkert gå och lägga oss, fixa det sista som ska förberedas för imorgon. Det är inte så mycket mer för mig att filma. Så att jag avslutar vloggen här och tack för att ni har tittat. Och imorgon så kommer jag filma en liten Christmas diary. Så håll utkik efter den sen. Men hoppas ni får en supermysig jul. Och ge massa kärlek till familj och vänner. Och vad säger man? Glad jul! Happy Christmas! Okej, tack för mig. Vi ses nästa gång. Vi ses.